Den våldsbejakande extremismen som IS står för är en karikatyr på vad som händer när manlig våldsam kultur får härja fritt och obehindrat använda sina maktmedel. De som drabbas hårdast av IS är muslimer och minoriteter i området. Muslimer som lever sina liv i frid och frihet tar avstånd till den extrema del av islam som IS tror att de förespråkar. Egentligen förespråkar de bara död, våldsamhet och förödelse. Jag vill väl kanske passa på att tacka för inläggen i debatten. Jag tycker dock att det har varit väldigt mycket fokus på exempelvis en tribunal för krigsbrott som har skett i Syrien och Irak och väldigt lite fokus på vad vi kan göra här och nu för den oro som finns ute i samhället bland våra svenska medborgare och invånare som är väldigt oroliga över att vi har 150 stycken som redan har återvänt som går fritt på våra gator. Under en ansträngd polismyndighet, under en ansträngd säkerhetspolis. Som är oroliga över de 100 som kanske är på väg tillbaka till Sverige, vilket vi vet väldigt lite om. Vad vill vi göra åt dem? Det är ju där själva knäckfrågan ligger. Hur säkrar vi Sverige tills dess att vi har en krigstribunal på gång? Tills dess att de kan döma sin krigstribunal? Vad kan vi göra där? Vad kan vi göra nu? Och där har svaret varit att vi ska ha samtal av radikaliseringsprogram för de som har återvänt på frivillig basis. Jag tror att det är enklare, fru talman, att avradikalisera Linda Westerlund Snecker till att bli en ansvarstagande nationell sverigedemokrat än att avradikalisera en av de värsta terrorister som har återvänt till Sverige som säkerhetspolisen säger är de mest radikala. Jag tycker inte att det är ett tillfredsställande svar från vänstersidan i debatten. De här personerna måste frihetsberövas omedelbart. De här personerna måste straffas för att de har deltagit i Islamiska staten. De här personerna måste frånta sina svenska medborgarskap och de måste utvisas från vårt land. Det är den enda framkomliga vägen för att säkra vårt land från de här IS-terroristerna. Och för det är det bara Sverigedemokraterna som har presenterat förslag på bordet för dagen. Ta till er det som jag har presenterat. Låt det sjunka in. Avväg för- och nackdelar väldigt noggrant innan ni fattar ett slutgiltigt beslut. Ni fattar beslut om deltagandelagen senare i år. Tack. Tack. Då går ordet till Jonny Cato Hansson, Centerpartiet. Varsågod.